Ecuador, dåtidens vackra gossar från norra Georgia. De slog Elvis med ungefär 40 år. Ja, 30 då. Okej. Medan vi stämmer lite grann här, finjustera, så presenterar vi Uffe Holgersson på munspel. Ekvilibristen här borta med de vackra solglasögonen. Christian Herner. Trevlig pojke. Mannen med ukulelen här, det är direktör Olsson brukar jag säga, men han heter Peter i förnamn. Och den här tjusiga unga damen här, det är Emma, en riktigt fin tjej. Och jag heter Mange. Och nu kommer som sagt Kissin' Me Quick. Ja, den är du. Du jävlar, du sätter dig. Den bjuder du på. Climbing bushes and jumping fences, and I like to announce my senses with a big white English bulldog at my rear. Up the hill and down the level, cool, I'm from that big devil, but this word is ringing in my head. Kiss me quick and go away, then no one will ever know. It's too late, to blow the stairs. Kiss me, kiss my heart, kiss me, we can go.
Oldtime.
I had a good day, gave it all away for the sea, sunny good day. Love my father, love my brother, love my God, and all's very good.